Analysera det här bibelcitatet som är hämtat ur profeten Daniels bok. Ja, då är det dags för Portugal. Som egentligen inte skulle varit med i år. Men Lettland hoppade av. Ungern fick chansen men tackade nej. Och så gick turen till Portugal. Du har läst på. Jajamensan. De hänger väl lite på gärdsgården. Det är inte så troligt att de kommer med nästa år då istället. För att de har lite för många dåliga placeringar med sig i bagaget för lite poäng. Och nu börjar de tröttna på det där själva. För visst är det så, Anders, att Portugals melodi har man alltid känt igen. För det har varit en väldigt nationell prägel på den. Det stämmer det. Men nu har de tänkt att pröva något annat, lite modernare. Jag tycker det låter som ett norskt bidrag. Jag undrar om inte sångars rus med norrman också. Nej, det är faktiskt en äkta portugis vid namn Rui Bandeira. Och en av körtjejerna är förresten veteran i sammanhanget. Hon har körat för Portugal vart tredje år i hela 12 år nu. Och det handlar om hur allting började. Como tudo começou. Och som sagt, Rui Bandeira.